Vi hittade Slope i garaget på Inferno Online här, där livesändningen sänds. Vad gör du här på Inferno Online idag? Till skillnad mot vanligtvis så hade jag kanske castat det här, men valde att ta en liten paus denna helgen och inte casta, för man gör det hela veckan annars också. Så att jag här upplever eventet och hälsar på allt annat folk, allt e-sportfolk som är här, för det drar ju väldigt mycket folk också till sådana här event, framförallt här i Stockholm, det är inte alltid, så man får passa på att dyka upp. Ja, du har ju återupplivat dig rejält här med din stream, som för övrigt du castar på svenska. Precis. Hur funkar det? Väldigt bra faktiskt. Jag var lite osäker. Jag har ju castat förut 1.6 på Rakakar när det fanns. Nu är det nere. Folk frågar hela tiden, kommer tillbaka? Jag har ingen aning. Det är liksom, fråga grejkan. Alltså, jag vet inte. Jag kan inte driva sidan själv. Men, ja, men det går jättebra faktiskt. Jag har fått väldigt bra respons. Många som tycker om det. De skriver schyssta saker och bra tittarsiffror. Liksom. Det finns ett stort svensk community där ute. Det märker man. Och just 2015 tror jag kommer bli ett jävla bra år för CSGO, det tror jag. Ja, det står ju här och det attackeras det här. Ja, det fryser också. Det är kallt också. Jag kan säga, det är inte lätt för här borta som Mr. Anders. Han sitter med jacka på liksom. Det är kallt här nu. Jag huttrar. Ja, men jag, vad säger du? Vad var din fråga? Min fråga var bortglömd. Men det står ju här och du har valt att inte... så att säga, jobba, kasta den här helgen. Men nu när det blir attackerat och så, det är väldigt mycket downtime på streamen. Ångrar du lite kanske att du inte satt hemma och körde en community stream, så att säga? Alltså, nu, självklart så vill man ju inte vinna på deras förlust. Men det är klart att det hade ju säkert varit väldigt positivt nu att kasta hemifrån och få en svensk cast. Och jag vet att många vill att jag skulle göra det också. Men det är klart, jag funderar på att springa hem. Nej. Det är klart det är synd och det är jävligt tråkigt för eventet och det händer ju allt för ofta, framförallt på online-turneringarna har vi märkt under tiden, spelarna framförallt åker på det och ibland även HLTVs åker på det, det är framförallt ECE som inte till ge oss casters, så här privata GoTVs och så vidare. Nej, men det är klart, hade jag velat casta det är klart nu i efterhand, men det känns dumt att säga, för jag hade gärna sett att det funkar för dem och hela den engelska streamen och Room of Fire. Men som sagt, du får hoppa lite. Jag skulle inte tagit av mig jackan. Jag tänkte, fan, det måste se lite bättre ut för... Nej. Men i alla fall, om vi då kollar på din stream och din nysatsning kan man väl kalla det kanske. Ja. Vad är nästa steg för Slope? Ja, e-sport SM, alltså det är en del av samma grej egentligen. Att jag tyckte att det var värt att dra igång och kassa. Jag visste att jag skulle köra e-sport SM för 2015, så... När året kom och satte igång här så visste jag att jag jobbar med tv-produktion annars, ljudteknik och lite annat möjligt och även inom e-sport. Men jag tänkte, fan, det är lika bra att passa på att köra en svensk cast, och för det saknades, det fanns ingen som gjorde det på svenska. Man har sett, det finns ju polska, det finns ju tyska, det finns ju alla länderspråk egentligen, många länderspråk, men inte svenska. Och vi vet att, jag har hört någon siffra någon gång, att ja, när det är på den här stora eventen så är det 25% svenska som sitter, alltså av hela totalsiffran. Och jag menar, måste man ju satsa på en svensk stream. Några av de här vill i alla fall kolla på svenska. Och det har man ju märkt att de har gjort. Nej, men så nästa steg, det var bara fortsätta med det här. Så kör jag e-sport SM senare här i månaden. Och kör det fram till DreamHack. Och sen får vi se hur mycket det blir. Det är svårt när man jobbar som freelancer att göra både casting. Framförallt inte jag kan leva på det än så länge i alla fall. Och försöka bolla det med vanlig produktion som jag jobbar med, till exempel tv-shower som... Böda camping och sådana där grejer som är helt ifrån e-sport. Jag skulle tagit upp det som exempel, inte det coolaste programmet jag gjort, men trolljägarna, där har du det. Det är lite kanske ballare. Passa er där ute, trollen, jag kommer och plocka er. Nej, det är Aschberg som säger det. Ja, nu förstår jag menar. Ja, så att någonting där, försöka bolla det om det går. Jag vet inte om det kommer gå, men... Mm. Och du har inte, det här är sista frågan för övrigt, så du ska få ta på din jacka och värma dig. Men du har ju inte bara kastat själv, utan har haft lite profiler med dig som du har kastat med. Karn bland annat och även Crystal. Jag är bara nyfiken, vilken är den ultimata co-casten som du skulle vilja ha med dig som du inte haft med? Ja, precis. Den ultimata är väl Fifflan, tror jag. Inte just för att jag vet om han är... Jag har aldrig hört om att kasta på svenska riktigt. Jag måste säga att... Karn är jättebra co-caster och av de kända som jag har haft med då, Iceman är jättebra också, han är ju gammal liksom, Rakakar-profil och vi har kastat mycket tillsammans. Men ja, jag skulle säga att ha med, jag tror att Friberg har varit jävligt ball. Jag vet att han har castat lite Dota på svenska och har varit ganska bra, så han skulle kunna vara bra. Men det är bara gissningar, de är alla sköna gubbar liksom, men klart Hiton på Nick-match har varit grymt. Jag har pratat med honom, han har sagt att han skulle kunna ställa upp, men han är ofta på väntan. Så att, ja, men...
Jag tror Fifflan skulle bli väldigt populärt också om man har med. Så vi får se om han dyker upp på någonting. Vad vet jag? Kanske e-sport SM eller kanske på ja, min kanal. Vi får se om han vill vara med. Då får jag tacka så mycket för pratstunden. Tack så mycket. Jag önskar dig lycka till i framtiden med streamen. Vill du sälja dig så är det bara att titta in i kameran och göra så. Jag får inte sälja så mycket mer. Häng med på slow.com, slop3.com. Ja, in och likea och häng med på svenska casten så bygger vi upp den ännu mer e-sport och CSGO 2015.